Efter tålmodig väntan så har vi fått in Teltonika RUT 360 på lager. Jag tänkte göra en snabb unboxing och berätta lite mer om vad som finns i den här kartongen. Teltonika RUT 360, den levereras i en träkramande och naturvänlig förpackning tillverkad av brun kartong. Och det är ju inte förpackningen som kanske är den stora anledningen till att man köper Teltonikas routrar, utan det som finns i den. Och i den här kartongen så finns det, som i de flesta fallen med Teltonikas produkter, ett nätaggregat, antenner till routern, en router, nätverkskabel och en liten simkortsnål att peta ut simkortet med eller trycka in reset-knappen om någonting har gått snett vid konfigurationen. Routern, den ser ut så här, det är alltså en helt aluminiumrouter. Den har två stycken nätverksportar på ena sidan och en Molex-anslutning för nätaggregat eller för den delen för en larmingång och en reläutgång som sitter i Molex-donet. Då fungerar det naturligtvis inte med det medföljande nätaggregatet, utan du måste beställa till någon av våra specialkablar. Men då kan du utnyttja den för att skicka sms till enheten och styra något eller få ett larm om någonting händer. Här hittar du också simkortsläden och en enkel signalindikering för vilken mobiltäckning du har på platsen. På andra sidan fyra stycken antennportar, två för wifi och två för 4G. 4G-antennerna har SMA-anslutning och Wi-Fi har RP-SMA, precis som det brukar. Och du kan naturligtvis byta ut de här antennerna till någonting annat som passar dig bättre. Om du ska montera den i en kapsling, montera den med en fasadantenn eller hur nu din installation ser ut. Teltonika RUT 360, det är ju då alltså ett alternativ till Teltonikas RUT 240. Och den här routern, den är lite mer hotad med aluminiumpaneler, vilket RUT 240 inte har. Den har kraftfullare wifi och dessutom så har den då LTE Cat 6. LTE Cat 6 ger en högre uppkopplingshastighet, men kanske framförallt möjligheten att utnyttja flera kanaler från basstationen än med RUT 240. En sak bara att tänka på, att även om den här routern har en uppkoppling i luften på upp till 300 megabit per sekund, så har du en strypning i nätverkskontakterna, för de klarar max 100 megabit per sekund. Möjligt att du kan då använda wifi och få en högre anslutningshastighet den vägen, men bra att känna till, inga gigabit hastigheter alltså i nätverksporten, då får du gå upp till någon router i RUT X-serien istället. Den här routern, den är kompakt, kan monteras då antingen på ett väggfäste eller på dinfäste. Det finns flera olika alternativ på fastsättningsmetoder på vår hemsida. Så för att summera det tycker jag att RUT 360 är en bra, robust router. Lite vassare än Teltonikas RUT 240 som är en populär router. Framförallt att den är helt aluminiumkapslad och dessutom har både LTE Cat 6 och lite kraftfullare wifi. Om du vill veta mer om RUT 360 eller på något sätt komma i kontakt med oss, så vänd dig till vår kundtjänst om du når via vår hemsida, där du antingen kan chatta med dem eller så hittar du ett telefonnummer och ringa. Tack så jättemycket för att du lyssnade på den här korta videon. Ta hand om dig.